1443 eller, ja, ingen eller. En elektron väger 9,1. Elektron 9,1 multiplicerar med 10 och upphöjt till negativ 31 kilogram. Det var väldigt, väldigt lätt. En proton väger, det här är elektron. Och proton väger 1900 mer. Proton. Vad väger proton? Så har vi 9,1 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 31 kilogram. Multiplicerar med 1900 kan vi använda som 1,9. Multiplicerar med 1, 2, 3. 10 upphöjt till 3. Så kan vi skriva det 1,9. Multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Så 1,9. Multiplicerar med 9,1. Så har vi 17,29. 17,29. Multiplicerar med 10 och skjuter negativ 31. Och därmed 3. Så har vi, om vi flyttar ditåt, därför vi får inte ha mer än 10 här. Så har vi 1,729. Multiplicerar med 10 bara en gång. Till höger. Så har vi 10 upphöjt till 1. 10 upphöjt till, har vi här någon? Negativ 28, därmed 3 är negativ. Negativ 31, därmed 3 är negativ 28. Jag har räknat det redan. Därför att. Så har vi 1,729. Multiplicerar med 10 upphöjt till 1. Subtraherar med negativ 28 är negativ 27 kilogram.